känner dig igen, så är tillbaka med en ny video och vi kör lite transfer rumors. Det kommer ut ganska många rykten nu, så vi kör väl igång direkt. Och den första vi kör igång med är Mkhitaryan till Manchester United. Det har varit rykten om lite United, lite Arsenal, men det ser ut som att United kommer att köpa han faktiskt. United är helt klart närmast just nu. Det har varit rykten som jag sålt till Arsenal och sånt, men det ser ut som det kommer bli Manchester United. Priset ligger väl på, jag vet inte riktigt, typ 30 miljoner någonting där. Han har bara ett år kvar på sitt kontrakt, så det blev ju lite billigare än vad det skulle bli annars då, såklart. Men Mkhitaryan till Manchester United kan nog bli en mycket bra värvning för United, skulle jag kunna tro. Spela han på högerkanten där liksom, Zlatan på topp, det kan bli någonting där. Det låter som en väldigt, väldigt bra värvning för United, enligt mig i alla fall. Sen har vi Mané från Southampton. Den här värvningen är 100% klar. Det var några dagar sedan den blev helt klar, liksom han skrev på kontraktet och allting. 34 miljoner snackar jag om här. Det är ändå, jag vet inte riktigt, det är ganska mycket pengar, men ändå så är det inte så mycket pengar faktiskt i liksom fotbollsvärlden just nu. Så 34 miljoner är typ inte ens mycket, men det är ändå 34 miljoner är ändå helt okej liksom. Men det måste jag också tänka att det var från en annan Premier League-klubb. Då blir det alltid lite dyrare liksom, när de ska värva från en rival eller vad man ska säga i Premier League liksom. Det blir alltid lite dyrare. Men jag tror att det kan vara mycket bra värvning, bra, en nyttig värvning tror jag. Han kommer nog inte vinna någon skytteliga eller något sånt där, men han kommer nog ändå göra jobbet tror jag. Jag tror Klopp liksom, det var typ att han hade fullt han ända sedan han spelade i Tyskland. Man är innan Southampton köpte han till honom, så hade Klopp haft ögonen på han liksom. Så han har nog haft koll på han. Det hade nog inte varit, hade inte varit så dåligt tror jag. Jag tror liksom en man är på högerkanten, kanske typ Firmino i mitten, eller någon sån här Coutinho på vänsterkanten, Sturridge på topp eller något sånt där. Det låter som ganska bra anfall igen, tycker jag i alla fall. Så man är till Liverpool, 100% klar. Helt okej okay värmen tycker jag. Sen har vi Krychowiak till PSG. Det blev ju klart att PSG sparkar ju sin tränare. De har Blanc heter han väl. Han fick kicken från PSG och de tar in Sevillas tränare, har de tagit in. Så det är väl självklart att det kommer rykten från Sevilla-spelare till PSG, helt klart liksom. Så det är ju ganska bra. Och han är ju avspråk, jag sätter EM liksom. Han är ju hur bra som helst liksom. Defensiv mittfält är riktigt, riktigt bra. Han och Matuidi liksom, vem kommer förbi det egentligen? Det är en bra fråga det. Men prisklassen ligger väl på, jag tror det var att PSG har budat 25 miljoner, men Sevilla vill ha 50 miljoner. Så de kommer väl säkert mötas någonting emellan där liksom. Det är klart, om PSG kommer och vill ha en spelare, det är klart man drar till med en hög prissumma. Så det kommer väl säkert landa mitt emellan 25 och 50 miljoner där, något sånt där, om det händer liksom. Men jag tror det skulle kunna hända liksom, som jag sa, nya tränaren i PSG är Sevillas tränare, så han vet ju hur bra Krychowiak är, så han har ju liksom scoutat han ganska bra kan man ju säga. Så Krychowiak till PSG, den tror jag kan hända faktiskt. Fjärde spelaren idag är Batshuayi till Chelsea. Den här är också ganska nära klar skulle jag säga. Jag skulle nog räkna in den här nästan. Det är ganska säkra källor har sagt att han kommer gå till Chelsea. Det har varit lite rykten om Arsenal. Det gick rykten om att Crystal Palace också gick in och budade 38 miljoner, vilket är ganska sjukt. Men Batshuayi skulle ha sagt nej för han ville spela i Champions League, vilket man kan väl förstå helt enkelt. Men liksom han går in, blir inbytt för Belgien i EM, gör mål direkt, Chelsea köper han direkt. Den är ju lite rolig faktiskt, men jag tror det ligger på typ en 38 miljoner. Det går rykten om att han har fått typ 2 dagars ledigt från EM-truppen nu för att han ska göra en läkarundersökning med Chelsea. Så jag tror det var ganska starka källor som hade sagt det också. Så jag tror det kommer att bli Chelsea för Batshuayi. 38 miljoner för en ganska ung anfallare är nog inte sånt. Det är ett ganska bra pris ändå skulle jag säga. Så frågan är om han kommer starta, eller om det kommer bli mycket inhopp, eller om en sån som Douglas Costa tänkte sig, Diego Costa, om han kommer stanna i Chelsea. Det är också en bra fråga. Om han stannar kanske det blir mycket inhopp för Batshuayi, vilket han kanske inte gillar. Jag vet inte riktigt hur det blir, men vi får helt enkelt vänta och se. Men Batshuayi till Chelsea tror jag nog är ganska klar. Sen har vi den femte och sista spelaren, och det är ingen mindre än Hatem Ben Arfa, som hade en supersäsong i år. Alltså riktigt bra säsong
många informers, många team mot season, vilket tyder ju på att han hade en ganska bra säsong. Man har ju sett, känns som man fick en sån här liten Twitter-video, liksom, en video på Twitter när han hade gjort något supermål varje vecka, känns som han typ dribblade igenom hela försvaret. Sånt fick man ju typ poppa upp på Twitter hela tiden, kändes det som, nästan, inte hela tiden, men ett par gånger i alla fall när han gjorde något supermål för Nice var det väl han spelade i. Men nu går rykten om att han ska till Sevilla, vilket är en ganska bra klubb. Det har varit rykten om liksom Barcelona och PSG, Lyon och allt möjligt, men jag tror nog det kommer nog bli en Sevilla. Prisklassen vet jag inte riktigt alltså, men det är nog en bra spelare liksom. När han är på spelhumör så är han ju, känns som han är typ en av världens bästa spelare faktiskt. Men när han inte är på spelhumör så är han typ en av de sämsta spelarna i världen, kan man ju nästan säga liksom. Det kan man ju klara. Han hade ju, den här säsongen har han gjort superbra. Säsongen innan och liksom i slutet av när han spelade Newcastle liksom, då gick det inte lätt för han, kan man väl säga. Men när han är på spelhumör och allting går bra, då är han grym verkligen. Så hatten Ben Arfa till Sevilla. Tror nog också det kommer att hända, om det inte blir någon sån här Lyon eller PSG, det är inte riktigt. Men jag får en känsla av att det kan att Sevilla ligger högst upp i alla fall på att försöka signa hatten Ben Arfa, tror jag i alla fall. Det var de fem spelarna för denna video. Jag hoppas ni tummar upp videon. Lämna jättegärna en kommentar på alla rykten ni hör, som vanligt liksom. Alla rykten ni hör, så försöker jag ta med några av dem i nästa video i alla fall. Så kommentera alla rykten ni hör överallt i fotbollsvärlden, så ska jag försöka kolla upp det, och så kanske de kommer med i nästa video. Men tumma gärna upp videon om ni tyckte om den, och subscribe om ni är nya här. Men det är något för mig, så hej då.